Badsäsongen börjar väl dra igång här och på tal om det här så hade jag tänkt prata om hajar i Sverige framförallt. Är svenska hajar farliga? Kommer det komma hit fler hajar som till exempel vithajen som är världens farligaste haj om den inte redan finns här? Och har den funnits här? Det och mycket mer hade jag tänkt utforska i dagens video, så glöm inte att trycka på gilla-knappen och prenumerera så du inte missar kommande videos. Jag hade först tänkt prata om några vanliga hajar som vi har här i Sverige faktiskt, och den absolut vanligaste är pigghajen. Dens längd är vid 90 till 120 cm ungefär och den befinner sig främst i västkusten. Och den har två piggar på ryggen som utsöndrar ett svagt gift. Det är en väldigt utbredd haj som finns på väldigt många ställen i världen, så det är faktiskt en av de absolut vanligaste hajarna trots att den är utrotningshotad. Det tar lång tid för den att fortplanta sig, för att det tar lång tid innan den blir könsmogen, cirka 12-15 år. Så många gånger hinner den fångas innan den hinner fortplanta sig helt enkelt. Och den är även gravid i 2 år. Och det är en populär matfisk faktiskt. Och här luras man lite, för att i matvärlden när man liksom beställer så kallas den får nordsjöål, för att haj tydligen skrämmer. Så äter man nordsjöål så kan det hända att man äter den här hajen. Ganska vanligt i fish and chips i England. Håbrand är en annan vanlig fisk i Sverige som befinner sig vid västkusten. Den kan se lite otäck ut och den kan bli upp till 3,7 meter lång. Och det är en riktig snabbsimmare som då jagar sill och makrill och sådant. Och den liknar väldigt mycket en vit haj som vi kan se här faktiskt. Och vid observationer så menar man då att denna hajen är glad för att leka. Den kan knuffa, bita och kasta saker som ligger på vattenytan. Och man menar även att de har haft sådana här tafattlekar i vatten och sånt. Och den är också fridlyst. Småfläckig rödhaj är också väldigt vanlig i Sverige och kan bli upp mot 1 meter lång och befinner sig vid västkusten. Och den kan äta allt från krabbor till plattfisk och bläckfisk och maskar och massa sånt. Den har väldigt dålig syn, men den jagar med hjälp av sitt luktsinne, och den har även ett speciellt elektriskt sinne som gör att den kan uppfatta hjärtslag och gälrörelser, vilket hjälper den mycket vid jakt. En annan haj som också befinner sig framförallt i nordligt vatten är ju grönlandshajen, eller hårkärringen. Den har jag faktiskt pratat om tidigare på min YouTube-kanal, så jag lägger en länk till en video högst upp i videobeskrivningen om ni vill ha mer fakta om den. Men den kan bli väldigt, väldigt gammal. Och den befinner sig där det är väldigt kallt faktiskt. Väldigt kallt och långt ner i vattnet, djupt. Så att den lär man ju inte springa på så ofta när man badar. Troligtvis aldrig. Den kan vara lite farlig, men den lär man nog inte träffa på. Den största hajen vi har här i nordligt vatten är brugden. Den ser faktiskt väldigt galen ut, om jag får säga det själv, som ni ser på bilderna här. Den har hela tiden en öppen mun. Ser ut som att den vill äta allt i sin väg. Men den är faktiskt inte farlig, inte alls. Den äter plankton. Och det är ju den största hajen i det nordliga vattnet. Det är inte den största hajen i hela världen, för där har vi väl valhajen som är betydligt större, eller ja, lite större. Den brukar ligga runt 10 meter, men vid observationer så har den varit ännu större, till och med upp mot 12 meter ibland. Och då väger den ju flera ton, så det är en väldigt stor haj faktiskt. Alltså hade den kommit simmandes mot mig så hade jag nog blivit ganska rädd, om jag ska vara ärlig, trots att den inte är farlig. Så för den ser ju inte ut att ha några tänder direkt, så man kan ju bara sparka bort den eller någonting, jag vet inte, men shit, alltså om den kommer mot den. Men man brukar säga att en fullvuxen brugd ligger i alla fall vid 8 meter. Sätter vi det då i kontrast till valhajen som vid sällsynta fall kan gå upp emot 20 meter. Men den finns ju inte i svenskt eller nordligt vatten, som tur är. Så är svenskar hajar farliga? Det korta svaret, nej. De är inte farliga, och vi har heller inga registrerade hajattacker eller några dödsfall av några svenska hajar här, så att det har liksom aldrig existerat vad vi vet inom den senaste tiden i alla fall. Grönlandshajen kan ju dock vara farlig, som jag sa tidigare, men den lever där det är väldigt, väldigt kallt och långt ner, så att den...
Det har aldrig hänt någonting. Den finns ju inte direkt vid stranden, om man säger så. Och sen är också många av de svenska hajarna väldigt små, så att det är snarare vi som är till hot mot dem liksom. Sen finns de ju oftast eller nästan bara vid öppet hav där det är ganska djupt. De befinner sig inte där det är grunt vid stranden här i Sverige, så att vi stöter ju sällan på hajar, om man säger så. Och det beror ju på att det är där de hittar sin föda. Och sen är ju hajar generellt inte så glada i människokött. Utan de föredrar kött från havet, liksom fiskar och sälar och sådant. Och det gäller ju även vid vithajar. Däremot så är ju vithajen väldigt farlig för människan, för den kan se oss som föda. Den kan uppfatta oss som föda, och har den inte ätit på väldigt länge, för de kan gå ganska länge utan mat, så kan det ju hända att de attackerar människor, eller kan hända det händer. Men de finns ju inte i svenskt vatten vad vi vet. Vi har liksom inte koll på allt vatten, om man säger så, för haven är väldigt stora. Men jag har inte kunnat hitta någonting om några observationer om en vithaj i svenskt vatten. Det har funnits några sidor som där de skriver att det kanske har funnits eller kanske finns, men det är ingenting som är liksom bekräftat. Däremot så har det funnits flera observationer vid engelsk och skotsk kust, alltså bara några hundra kilometer härifrån. Så inte så jättelångt ifrån så har flera observationer då, så har man då sett vithaj, menar man. Och det är ingenting som heller är 100% bekräftat, men det finns ganska många som påstår att det har funnits en vithaj. Och det är inget vanligt ställe för en vithaj heller, utan de är väl i så fall mer vanliga vid Medelhavet eller vid betydligt sydligare områden där vattnet är varmare. Utan det kan ju vara en vilsen haj eller bara någon äventyrlig haj som har lyckats simma ut hit ganska nära och sen har den simmat tillbaka. Man menar ju dock att de skulle kunna leva ganska gott, framförallt vid svensk kust ganska nära Sverige och så, på grund av föda och annat. Men eftersom att det inte finns så där extremt många hajar, så där är liksom inte så himla mycket konkurrens för maten, så att det finns liksom ingen anledning för dem till att komma hit också och jaga. Utan de har ju sina jaktmarker som de håller sig vid. De liksom har inget behov eller de har inget intresse av att hitta nya jaktmarker, i alla fall inte i dagsläget. Så det finns liksom ingen anledning för dem att vara vid vårt kalla vatten när det finns ett betydligt varmare vatten där det finns mat för dem. Så marinbiologer menar då det att vithaj är ingenting som vi kommer att uppleva direkt i svenskt vatten. Det är dock inte 100% omöjligt, för det kan ju hända att de kommer hit, men då är de i så fall ganska vilsna av sig. Så det lär ju bli extremt sällan. Om det någonsin har skett under de senaste åren, det vet jag inte, men det är ingenting jag tror. Det är bara en fråga om tid innan vi har vithajar i danskt vatten, säger akvariechefen Lars Olsen till Metro Express. Man kan inte säga med säkerhet, men mycket tyder på att det går i riktning att vi inom en snar framtid kan se vithajar här uppe. Det rör sig om enstaka hajar snarare än ett bestånd. Som badgäst har man inget att vara rädd för. Det är klokare att rikta fokus mot badsäkerheten, eftersom det är långt fler som dör i drunkningsolyckor än av hajattacker. Så när vi pratar om just hajar så är det ju absolut inte farligt att bada i svenskt vatten. Så att bada vid svensk strand är inte farligt. Men skulle man se en brutalt stor haj åka mot den, så är det klart att då bör man ju ta sig därifrån. Men sen kan det ju vara en brugd eller någonting annat, och de är inte farliga. Till och med hårbranden äter liksom bara sill. Det finns ingenting bekräftat eller någonting registrerat om att den ska ha attackerat eller dödat någon människa, så att inte ens den är farlig. Det är i så fall mer om vi skulle åka utomlands som vi bör ha liksom extra koll på vad som händer i vattnet. För det händer ju att stränder och sånt utomlands stängs på grund av att de har sett en haj. Det är ju inte sådär extremt ofta det sker, för de är ju mer vid öppet och djupt vatten och jagar föda. Men det kan ju hända ibland att de kommer in mot närmare mot stränderna och sånt som man har hört och sett. Farliga hajar, till exempel hammarhaj, tjurhajar, tigerhajar och vithaj, och det finns troligtvis fler. På
År 2013 till exempel så blev människor attackerade 279 gånger av vithaj, därav 78 styckna som omkom. 28 av tigerhaj och 26 av tjurhaj, så att vithajen leder ganska stort på antal dödsfall. Det finns en haj som heter kråshaj, den ser ganska otäck ut faktiskt, och den lever liksom på djupet långt, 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 långt ner i havet. Så den av den orsaken lär vi ju inte direkt träffa. Jag tror inte den ska vara sådär jättefarlig heller. Dock så har den väldigt vassa tänder, extremt vassa tänder. Men den har vi ju främst sett vid liksom strandkanten när den har varit död, för den har liksom flytit upp eller någonting. Som sagt så lägger jag en länk till min första video om hajar om ni vill höra mer redan nu. Och vill ni ha ännu mer om hajar så är det bara att skriva det eller trycka på gilla-knappen så jag ser. Min merch med kläder och mobilskal och massa grejer finns på drimse.se. Och det var faktiskt allt för den här videon, så glöm inte att trycka på gilla-knappen och prenumerera så du inte missar kommande videos, och så får du ha det bättre än bäst. Hej då!